Ja. Det är många som har undrat var Engelbrektsskolans skolgård tar vägen. Vart, vad det som händer. Man har ju fått reda på att skolgården krossas i små och transporteras iväg för att sälja. Och den här bloggen har roat sig med att försöka följa upp det här lite grann. Och har följt en lastbil från Engelbrektsskolan, den ni ser i bild nu. Och man ser krossresterna. Den kör just nu över Roslagsbanan. Precis öster om Arninge industriområde. På ballastområde. Och om vi zoomar ut här lite grann så kan man se att det här är ett, någon form av hanterings- och uppläggningsplats. Och försäljningsplats för sten, grus och makadam. Det är alltså hit som Engelbrektsskolan, kanske inte skolgården, inte först till sitt sista vila, men det är hit den säljs. Staden har ju bråttom med det här bygget. Det har ju framgått. Man sa ju från början att det skulle ta 3 månader. Nu är man snart inne på 5. Man har knappt kommit under marknivå. Man meddelar nu att man ökar tempot. Man spränger och bygger även före röda dagar. Och ett litet bevis för att man har väldigt bråttom, det var att följa den här lastbilen som var helt full, alltså helt full med bergskross. Där fick man köra olagligt. På E18 från Frescati och norrut på 70-sträckan så höll lastbilen en genomsnittshastighet på 85 km i timmen. Och på hela sträckan ut här där det blev 90, där höll den 90. Det kanske är tillåtet för tung lastbil. Men vid 4 tillfällen så körde också den här tungt lastade lastbilen om fordon på elsträckan i 18 upp till Arninge. Så går det till när stadens entreprenörer transporterar Engelbrektsskolans skolgård.